Uppgift nummer 10. En burk som innehåller en tredjedels liter är 10 cm hög. Beräkna burkens bottenarea. Så vi har höjden. Här 10 cm. Sen vi har volym. Är en tredjedels liter. Så alltså en tredjedel liter. Om vi omvandlar en tredjedel liter. En liter är 1000 milliliter. Så om vi omvandlar den 1000, inte 100. Så har vi en tredjedel multiplicerar med en liter. Så har vi en tredjedel multiplicerar med 1000 milliliter. Så har vi 1000 tredjedelar milliliter. Det är volym. Okej. Då har vi centimeter också. Så har vi vet att en milliliter är likadan som en kubik centimeter. Där har vi vår centimeter vi får härifrån. Så den här är exakt samma som 1000 tredjedelar milliliter, kubik centimeter. Inte milliliter mer, kubik centimeter. Nu, vad är frågan? Beräkna burkens bottenarea. Burken har cylinder. Så har vi cylinder är stort B multiplicerat med H. Stort B är bottenarea. Så vi behöver bara lösa den. Så volym vet vi redan. Det är 1000 tredjedelar kubik centimeter. Och stort B vet vi inte. Höjden det vet vi 10 centimeter. Så om vi dividerar båda led med 10 cm, alltså dividerar den med 10 cm, så får vi bara B här, alltså bottenarea. Så har vi 1000 dividerat med 10, är 100 tredjedelar kvadratcentimeter. Därför vi har kubik där och vi har centimeter här. Och jag har skrivit kubik, när jag sa kvadratcentimeter. Och det här är svaret. Vill ni skriva i bråktal så, eller blandad form så har vi 3, 33 och en tredjedel kvadratcentimeter, lika med bottenarea. Det är en annan variant. Eller cirka 33,33 kvadratcentimeter. Är bottenarea. Men jag skulle kunna skriva på det här sättet. Det är mer exakt.